precis vaknat och blickar ut över landskapet här. Och det ligger tunga moln ovanför Kalvehögda massivet. Det känns lite dystert faktiskt, men jag vet inte alls hur vädret kommer se ut framöver under dagen. Så ja, jag får käka lite frukost och sen ser vi vad som händer. Dagens plan är att jag ska ta med an Kalvehögdetopparna som ligger söder om Leirungdalen. I det område som kallas Gendealperna i sydöstra delarna av Jotunheimen. Jag befinner mig alltså i Norge. Turen tar mig först över Leirungkampen och sedan över västra och östra Kalvehögde och slutligen så följer jag kammen bort till Munken. Därifrån ska jag bara ta mig ner till dalen igen. Det här är en ganska enkel tur. I alla fall är det jag tror när jag beger mig iväg genom dalen. Men kanske kan det bjudas på en del överraskningar uppe i dimma. Vi får se. Nu har jag tagit mig till insteget där turen börjar upp mot Leirungskampen. Och det är mycket dimma, så får se lite hur långt jag går. Och det svåra blir att orientera sig i den här dimman. Men förhoppningen är fortfarande att det ska släppa. Jag ska försöka ta mig upp här på berget. En bit i alla fall. Och så får vi se hur det går. Annars får jag, i värsta fall får jag vända. Det är lite halt idag när det blött. Så man får passa sig. Nu har det plattat ut. Och nu går vi närmare med toppen. Med spänning på den vidunderliga utsikten jag kommer få. Nu är jag uppe på Leirungskampens nordligaste topp. Och det var lite brant i backen upp, lite stenigt som det brukar vara. Men det var fint upp, så att nu är jag uppe här på kammen. Så att nu tror jag att jag kan glida runt här uppe utan några större problem. Dimma fortfarande, men det tror jag det kommer vara hela dagen kanske. Men det skulle snart visa sig att det inte skulle bli så lätt som jag först hade trott. Här framför mig så ser ni nästa topp. Och jag trodde faktiskt det skulle vara lätt att ta sig dit. Men nu när dimman ligger här så ser det lite svårt ut. Och även utan dimma. Men det kanske finns någon smidig väg. Vi får se. Jag kan hitta. Här är alltså nästa topp. Lite spännande väg hit faktiskt, för att det var svårare att ta sig hit än vad jag trodde att det skulle vara. Det är en liten utsatt stig som man får gå på. Men det gick fint och nu har jag lite utsikt även om dimman rullar in här bakifrån. Det var inte långt mellan de här topparna, men det är lite spännande vandring ändå. Så det har den verkligen bjudit på. Och nästa topp som jag ska upp på, det är ju västra Kalvhögde. Och den ligger just nu i dimman här bakom mig, eller framför mig. Även om de här topparna var svårare än jag först hade trott, så skulle det visa sig
att jag ännu inte hade mött min största utmaning. Men alltså synt på ett rösa så här, det är alltid positivt i alla fall. Det är någon som tycker att man ska gå här kanske. Jag kanske tog en onödigt krånglig väg, men nu är jag nere på kammen igen. Eller nu är jag nere på kammen i alla fall. Och det ser klurigt ut här också att ta sig framåt. Jag trodde att det skulle vara enklare det här, men ja, nu ser man ingenting heller för det är bara dimma överallt. Så det är svårt att veta vad man ska, men här är det ganska liten kam som jag står på just nu. Nu har jag tagit mig upp på Västra Kallhövde. Och jag trodde att det skulle vara en piece of cake att ta sig upp hit. Från Leirumkampen. Men icke. Det var riktigt besvärligt faktiskt. Jag försökte ta vägval runt och hitta bra vägar, men det gick inte att hitta. Och jag trodde att det skulle vara en lätt väg, så jag trodde att det skulle finnas lätta vägar, men det fanns inga som jag kunde hitta i alla fall. Så jag fick gå på kammen och det var lite klurigt och jag fick lite adrenalin där på slutet. Så ja, lite spänt, men skönt att vara uppe, och nu hoppas jag att resten av den här turen kommer att vara lite lugnare. Så att jag bara kan löpa på och ta det lugnt som jag trodde att jag skulle göra den här dagen. Jag hade inte gjort min läxa ordentligt inför den här turen och trodde att den första passagen bara skulle vara en enkel vandring. Hade jag gjort läxan hade jag vetat bättre. Det är dimmigt och svårt att se. Men jag tror att jag är på Midre Kalvehöge nu. Kalvehögde. Annars så är jag på någon annan topp. Väldigt oklar topp var det här. Jag bara fortsätter till nästa topp, den östra. Det var så här jag tänkte att det skulle vara hela vägen. Bara att man kunde löpa på uppe på stenen och att det skulle gå snabbt. Så jag hoppas det är som nu resten. Här är också en potentiell topppunkt på Mittre. Men jag vet inte, jag har hört båda i alla fall.
Nu är jag uppe på Östra Kalvehögde. Och det dimmar, man ser inte mycket här uppe heller. Men nu ska jag vidare i alla fall till Mugna. Mugna, det tycker jag är ett gött namn. Så det ska bli kul att se hur den toppen ser ut. Här skulle också vara någon minitopp någonstans. Undrar om det är den här eller... Oj, nu ser jag någonting här borta. Nej, dimman släpper. Jag ska nog vidare lite till. Ja, då är vi uppe på Mugna. En topp som verkligen levererar. Man blir glad när man kommer hit. För det är så här bastant sten och riktigt... en riktig topp. Inte bara massa lös sten, utan det här är på riktigt. Här måste vara munken. Och det här måste vara munken. Också det är en bastant klippa mitt i molnen. Så det är fint. Nu är det bara för mig att ta sig ner. Jag ska bara fylla den här kammen ner och sen så ska jag försöka hitta tillbaka till mitt tält nere i dalen. När jag stod där uppe så släppte dimman plötsligt och naturen runt omkring mig visade upp sig. Det är kul med ett utsikt också. Nu ser jag Rasteltinden här på andra sidan dalen. Där jag var för någon månad sedan. Så det är alltid kul att se topparna från håll som man har besökt. Ja, då var jag tillbaka igen. Det var kul att det sprack upp lite här på slutet och blev finväder. Och det var ju en lite svår passage ner också där sista bit, eller i början när jag gick över kammen, som var lite intressant. Tack för att du har tittat. Imorgon kör jag en ny tur, så häng med på den också. Ha det gött. Hej! Den följande dagen och i nästa avsnitt beger jag mig norrut istället. Slutmålen är Tjörnholmstinden, men på vägen dit så börjar jag med att ta mig upp för en tung backe i dimma. Och efter det gör jag en trevlig kamvandring i solen. Det blir ännu en lång dag på fjället. Missa inte det!